var ju typ inställd på att få åka hem idag nästan. Hur bra? Ja, men min sång var inget bra. I och för sig var jag sjuk nu då. Du också? Ja, jag har varit dålig i typ 3 dagar nu. Nej. Ont i halsen och lite förkyld och så. Så jag har försökt preppa i mig det mesta. Men vaknade upp. Typ citronvatten, Alvedon? Ja, och nässpray och rena. Men så vaknade jag upp i morse och det var samma liksom idag också. Så att, ja. Men jättekul att ha kvar. Ja. Absolut, det är det. Hur laddar man om till en ny vecka? Jag ska vila upp mig riktigt nu, tänkte jag. Hela helgen. Och sen, jag vet inte, jag lär släppa loss lite mer. Men för du sa på scen här i TV4-sändningen att du mådde lite dåligt. Men då var det förkylningen du syftade på. Ja, precis. Ja, Men tur att det bara är en förkylning. Ja, så är det. Ja.